Kämpar du och ditt team ibland med att förstå det stora varföret bakom målstyrningen i ert bolag? Och vill ni gå från bra till grymma när det kommer till era nyckelaktiviteter? Då tycker jag att vårt nya webbinarium How We Community Insights är en riktigt bra start. Det började egentligen för ett halvår sedan när vi gjorde en stor användarundersökning där ni som våra användare gav oss massor med insikter både kring vad man kämpar med och vad man gör riktigt bra. Det resulterade i det här webbinariumet. Så välkommen till en ganska jordnära diskussion mellan mig och två riktigt duktiga gäster i panelen där vi kommer diskutera the do's and don'ts av hur man blir riktigt bra på sin målstyrning. Välkommen den 2 december på How We Community Insights mellan klockan 12 och 13.